Igår var det premiär för TV4s nya program Ursäkta röran. Programledarna blottade en ung sångerskas okunskap om nazism. De tog promenerande män på stan i skrevet och de spottade varandra i ansiktet bland annat. Vi ska säga också att Filip Hammar, din programledarkollega i programmet, skulle ha kommit hit. Av någon anledning är han inte här. Han sover ut av sig om vi ska vara ärliga, tror jag. Men så kan det vara. Det här kanske, ja. Fredrik, är du överraskad över reaktionerna på programmet? Om du menar med reaktionerna att den människan som Expressen har ringt upp och frågat om det här, så nej, det är vi inte speciellt förvånade över egentligen. Utan det blev en ganska väntad kvällstidningsvinkel dagen efter det här programmet egentligen, så att det är väl inte så märkligt alls. Vad menar du med det? Att det är en vinklad, icke-representativ åsikt? Nej, men det är naturligtvis, om det kommer ett någorlunda kontroversiellt inslag i TV, så är det ganska enkelt egentligen att få någon människa att säga någonting negativt om detta. Och att ha någon då har någonting att göra med det här förintelsen, så är det naturligtvis väldigt tacksamt att göra stora rubriker av. Mm. Vad tycker du själv var bäst med gårdagens program? Det bästa inslaget, menar du, eller? Mm. Ja, det vi har fått mest beröm för är inslaget när jag bränner av en tuta på en golfbana. Och det kan jag finna vissa humoristiska poänger i, naturligtvis, men jag tror det är kanske roligast när vi spottar varandra i ansiktet. När jag spottar blod i Philips ansikt tycker jag är roligast själv. Mm. Du, det har i förhandsmaterialet här så har handlat lite grann om Lasse Berghagen. Ni säger att Lasse Berghagen är död i något inslag. Är det korrekt? Det stämmer. Är det god smak? Det stämmer inte att han är död. men så här, man behöver lyfta på en del. Man behöver lyfta på massa olika stenar för att hitta humor och sådär. Och man har ingen aning om var det kommer att krypa upp olika humorsituationer. Vem hade kunnat föreställa sig att när man går runt på Skansen och säger att Lars Berghagen har avlidit när han köper fisk i Östermalmshallen, att den första frågan från en av de tillfrågade ska bli: vilken sorts fisk köpte han? Det är helt omöjligt att förutsäga. Och det är väldigt, väldigt roligt. Tycker du att ni går över gränsen ibland? Nej, jag har ingen aning. Vems gräns? Program. Finns det några roliga program i TV, tycker du? Ja, det finns flera. Kenodragningen tycker jag är jätteroligt, till exempel. Och vårt program tycker jag är väldigt, väldigt roligt. Och sen så... ja, de två är roligast. Okay. Tack så bra. Tack för de TV-tipsen.